أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سعكس. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ألتك سميت الله سبحانه وتعالى وبي الله سبحانه وتعالى تأكسبتيرا فرن أس دن هار جوفن أت بيساملاس هار إضاه för att nämna några verser i Allah subhanahu wa ta'alas bok. Och mina syskon, det är en av Allahs gåvor, wallahi, det är en stor gåva att Allah subhanahu wa ta'ala underlättar för en muslim att lära sig någonting i hans din. Nu idag, det är fredag eftermiddag, man är ledig, man kunde umgås med familjen, man kunde sitta och kolla fotbollsmatch, man kunde göra mycket saker. Men att välja att komma till mässigt, att välja att lyssna på föreläsning, detta är en gåva som Allah subhanahu wa ta'ala skänker hans troende. Och Allah subhanahu wa ta'ala gör att vi verkligen ser denna ni'ma. Denna sura vi ska gå igenom idag, det kallas surat al-humaza. På svenska, humaza betyder baktalaren. Baktalaren, en som baktalar andra personer. Allah subhanahu wa ta'ala säger efter bismillah ar-rahman ar-rahim: وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ كَلَّا لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةُ فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةُ Denna suran kom ner på grund av att det fanns folk som baktalade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och det är om profeten blir baktalad. Hur är det med oss vanliga människor? Profeten sallallahu alaihi wasallam, det sägs att denna suran, det är en av tre män den kom ner på grund av dem. Al-Akhnas, en som heter Akhnas, eller Al-Walid ibn al-Mughira, han som är Walid ibn al-Mughira, som är vem? Khalis pappa. Naam. Eller Umayya ibn Khalaf. Vem är Umayya ibn Khalaf? Vem kan säga till mig från Sira? Vem är Umayya ibn Khalaf? Umayya ibn Khalaf. Nej, han är inte en son. Han var en av de stora. Inte bland de unga som Khalid radiyallahu anhu. Umayya ibn Khalaf, det är han som ägde Bilal radiyallahu anhu. Det är han som ägde Bilal. Och det är han som brukar tutera Bilal. Och Bilal radiyallahu anhu brukar säga ahadun ahad, ahadun ahad. Och när de sa till honom efteråt i islam: varför brukar du säga bara ahadun ahad? Ordet tawhid, du vet, ahad ahad. Den enda Allah. De sa till honom: varför brukar du säga ahadun ahad? Varför inte något annat? Han brukar säga: om jag visste ett ord som gör mer ont på mushrikin än den jag skulle säga. Yani, de tuterar mig, men jag vet att de är mushrikin och de hatar tawhid. Så jag brukar säga ahadun ahad för att de är mushrikin. De avgudar, dyrkar och vi kallar till tawhid. Så Umayya ibn Khalaf, det är han som ägde Bilal innan islam. När Bilal radiyallahu anhu i före islam, när han var en slav i Quraysh. Och det återberättas att det är på grund av honom, Umayya ibn Khalaf, denna suran kom ner. I denna suran börjar Allah direkt med varning. Inte bara varning, han börjar med hot. Wailun likulli. Wailun. Den här wailun som brodern säger här på svenska: illa ska det gå den som försöker finna fel hos andra och baktalar dem. Som jag har sagt till er, brodern, må Allah belöna honom och ge honom barmhärtighet, han är död nu. Han har skrivit sin tafsir, eller sin Koran förklaring
Efter vad han har läst i tafsir, så han har valt meningar som passar i dessa verser. Men han har också gjort fel i vissa saker som vi kommer att prata om sen i Aqida när vi kommer till det. För att det är vissa saker som är ashariya saker. Vi ska prata om det när vi kommer till dessa punkter. Han är en människa, yani. Så alla människor gör fel. Men han gjorde ett fint jobb. Må Allah subhanahu wa ta'ala belöna honom med paradiset. Han sa på svenska, illa ska det gå den som försöker finna fel hos andra och baktalar dem. Wailun, det betyder illa ska det gå, det är sant. Men det finns en annan förklaring och ulama säger, wailun, det är ett namn på en plats i elden också. Eftersom vi går igenom tafsir, så det är bra att ni också lär er det här. Wail, vissa ulama säger, det är en särskild plats i Jahannam och al-iyadu billah som Allah subhanahu wa ta'ala har lovat vissa människor som gör vissa synder. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Till exempel, Allah säger en vers, fawailun lil musallin. Yani wail för dem som ber, fast när de ber dem ifrån varande, ifrån vad? Ifrån sina böner. Ha? Den här versen betyder inte frånvarande i själva bönen, utan frånvarande innan bönen. Alltså de inte utför den på ett korrekt sätt. För att alla människor kan göra misstag i salat. Till och med profeten sallallahu alaihi wasallam. Vi har från Sira, autentiskt, där profeten sallallahu alaihi wasallam har bett en gång två raka'a. Och det var fyra raka'as bön. Så efter när han var klar, så sahaba sa, har bönen minskat? Är det så att den har minskat? Så profeten sa nej, den har inte minskat. Jag har glömt. Och så gick han upp och fortsatte. Så att glömma, det händer vem som helst. Men det som versen menar med salat, att man är frånvarande från sin salat. Yani man bryr sig inte så mycket om den. Man låter tiden gå ut såna här saker. Det är det som Allah säger, wail, lova dem ett eländigt straff. Men att vara glömsk i salat, det kan hända. Vem som helst kan be, han blandar, har jag bett fyra rak'a eller två, har jag sagt fatiha eller inte, detta är normalt, det är mänskligt. Men det viktiga är att man ska inte vara frånvarande från sin salat. Så att ni inte blandar mellan dessa två saker och känner att oj, jag har hamnat i stora katastrof. Må Allah göra våra salat rättfärdigt. Allah säger, wailul li kulli humaza till lumaza. Illa ska det gå varje person som använder humaza och lumaza. Vad är humaza och vad är lumaza? Humaza, det är baktal. Humaza, det är bilfi'l, yani med sina handlingar. Hamz, att man gör saker med sina handlingar. Yani som vad? Att man pratar om en person, att man baktala en person, förnedra en person, allting man gör med sina handlingar, det kallas hamz. Allah säger فَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ هَمَّازٍ مَشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ. I surat vad? I surat Nun. Allah pratar om vem? Om Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira. Så det här hamz betyder att man gör saker och ting med sin akt. Man gör narr av människor med sina ord eller med sin akt. Lamz, det är saker man gör bara med sina ansiktsuttryck, händer. Till exempel, en person går förbi, det gör så här. Din kompis, kolla, han gör så här. Det här kallas lamz. Att du gör narr av dina medsyskon eller av människor med dina kroppsdelar. Yani det går en person framför dig och han är överviktig. Så vad är det du säger till din kompis? Du säger ingenting, du gör så. Till exempel, vi lär oss nu, därför vi gör det här. Ha? Eller till exempel, det finns en bror som är i moskén. Låt oss säga att han har dåliga ögon. Så när han pratar, han blir så. Så du pratar med din kompis och säger, Akhi, var är vår bror? Vem? Han där, du vet. Det här kallas lamz.
Och dessa två egenskaper är egenskaper som folk ser att de är små. Folk tror de är små. Men hos Allah subhanahu wa ta'ala det är inte små saker. Hade det varit små saker så hade inte Allah bildat särskilt straff för dem. Ulama säger, vad är kännetecken på att en synd är stor? Vad är det som ger dig kännetecken som muslim att en synd är stor? De säger, varje synd som profeten sallallahu alaihi wasallam har varnat för ett särskilt straff för, eller Allah har varnat för en särskild straff för i dunya eller akhira, detta ska du veta är en stor synd. Någonting som Allah varnar för att det här saken är en särskild straff för. Till exempel som vad Allah säger, وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا أُمْزِنًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا. Allah pratar om den som gör zina. Att, yani, يَلْقَ أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Yani, att han kommer få straff. Hans straff kommer dubblas. Allt det här. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ. Yani, det här, sådana straff, Allah säger att den som dödar en troende, en muslim, med mening. Allah säger att han ska i Jahannam, och han ska vara khaliden fi, och Allah ska förbanna honom, och la'anahu, och så. Såklart, yani det här med att ulema har sagt khaliden fi här betyder att Allah kan få också honom ut, för att det här är inte en av de synderna som man sitter för evigt i Jahannam, för att ingen ska missförstå mig. Men i alla fall, det är en stor synd, för Allah har sagt straffet för det. Samma sak som det här. ويل لكل همزة لمزة. Allah ger ut ett speciellt straff till den som baktalar människor, som hadisen profeten säger, innahuma la yu'adhdaban. De här två, de straffas. Wama yu'adhdaban fi kabir. Och det är inte så att i folkets ögon det är något stort. Ala innahu la kabir. Sannoliken det är stort, sen profeten sa. أما أحدهما den ena av dem فكان لا يستبرئ من بوله. Han brukar inte rena sig från sin urin ordentligt innan han går upp från toaletten. Yani han går på toaletten innan han ens renade sig ordentligt. Jalla hopp hopp, han går upp, tar på sina byxor, hela hans tahara är förstörd, bönen förstörd, hela allting är förstörd. Den andra då, ja Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, den andra profeten säger, وأما الآخر فكان يمشي بين الناس بالنميم. Den andra, han brukar ge sig mellan människorna med baktal. Med baktal. Det återberättas en riktig berättelse i islamsk historia. Ulema brukar berätta den här historien för att visa hur farligt baktal är. Det fanns en slav förr i tiden, och det här är en riktig berättelse. Det fanns en slav, och denna slav, varje gång någon äger honom, de säljer honom snabbt. Varje gång någon köper honom, de säljer honom snabbt. Så var det en gång en man som var ärlig. Han var ärlig. Så innan han sålde den här slaven, när han kom med honom till marknaden, han sa till folk, om ni ska köpa honom, han är baktalare. Han har namima. Om ni ska köpa honom, han är en baktalare. Yani han går runt med en folk. Han har sagt så om dig. Han har gjort så. Han planerade så. Så här, ja. Så en köpte honom. Så en man köpte honom. När han köpte honom, han ville mellan han och hans fru, det fanns en situation mellan dem. Att han, typ mannen, skulle gifta om sig över henne. Han skulle gifta sig med en annan fru. Något sånt. Så han sa till henne, den här slaven, till kvinnan. Han sa, hämta till mig en hårstrå ifrån hans lihja. Ifrån hans skägg. Och jag ska fixa till dig så att han aldrig älskar någon annan än dig. Det vet de, sihr. Han sa, hämta ett hårstrå från hans lihja.
Och jag ska fixa så att den här mannen aldrig yani gifte om sig. Sen han gick till honom och han sa, vet du vad? Hon kanske kommer till dig ikväll och hugger dig här. Hon kanske vill döda dig, akta dig. Så mannen, han sov, men han sov inte, för han tänkte på han där, vad han sa till honom. Och hon kom med kniven för att göra vad? Hon vill ta en hårstrå, meskina, en. Hon vill bara ta en hårstrå, inte hela han. En hårstrå. När hon kom så här nära, hon gjorde så hans lihja, du vet så. Allah! Han tog henne, han dödade henne. Han dödade sin fri. A'udhu billah. Kolla ni vad hans ord, den här slaven, eller den här baktalaren, eller vad han kallas. Kolla hans ord orsakade mod. Splittring mellan familj. Mod. En annan person nu ska dödas för han har dödat enligt islamska lagar. Yani två döda. En hel familj splittrade. För några ord som han gav. Så baktal kan orsaka krig mellan familjer, mellan människor. Baktal är ingenting som är liten sak. Det är därför Allah säger وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. Allah subhanahu wa ta'ala nämner en annan egenskap. Han säger الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. En annan egenskap också som Allah lovar, ett speciellt straff för, som Allah varnar för att det ska gå illa för, det är den person, om vi säger på svenska vad han skrev, brodern, och som samlar pengar på hög och istället för att göra gott ägnar sig åt att räkna dem. Det här är en av tafsiren. En av tafsiren. Alladhi jama'a malahu wa addadah betyder han som samlar pengar som gör honom upptagen ifrån khair, som brodern sa här. Men Allah säger wa addadah. Wa addadah betyder sigat mubalagha min al-add. I arabiska språket add betyder att man räknar. Allah säger wa addadah. Han räknar gång på gång på gång. Så den här personen, hans pengar är så stor fitna att han spenderar inte det i khair. Och han är så noga med sina pengar att de hindrar honom från att göra khair, samtidigt som han räknar dem dag och natt, även om de inte ökar. Han har besparingar, några hundratusen, varje morgon. Bismillah. Och sen kvällen. Bismillah. Ha? Varje morgon, varje kväll, han samlar, han räknar. Samma summa. Han har inte lagt på den en enda krona. Men varje kväll innan han sover. Så. Det återberättas en rolig berättelse. Den är inte sann. Men den är, det finns hikma. Den lär oss hur en person när han blir riktigt snål. Hur långt kan det gå? Det återberättas. Det fanns en snål man. Och den här snåla mannen, han hade barn. Så hans barn, yani han gav dem aldrig kött. Han köpte aldrig kött. La hawla wa quwwata illa billah. Gilda. I arabiska kallas gilda. Yani riktig så yani. Så en gång han köpte, när de tjatade på honom. Pappa köp. Han sa la hawla wa quwwata illa billah. Han la budda minhu. Yani det finns ingen utväg. Han gick och köpte en köttbit. Han la den i rummet och han stängde rummet. Och sen han säger ni vill äta? Ja. Han öppnar till dem bara luckan från dörren. De äter bara bröd och tittar på köttet. Ren bröd och tittar på köttet. En dag han stängde dörren också. De sa pappa öppna för oss. Kallas de har nöjt sig med det. Pappa öppna för oss. Han sa a'udhu billah. Ni äter aldrig utan kött. Förstår ni? Yani en person är så snål att yani han kan inte ens öppna dörren för att de ska bara titta på vad det finns där. Och det finns en riktig berättelse i islam som är värre än det här. Det återberättas i en bok som heter Al-Qasas Al-Waqi'iyya. Sanna berättelse. I denna boken återberättas det att det fanns en man förr i tiden när det var guld och dinar och dirham och så. Det fanns en man som gick förbi
en bakala, en som hade en som nu för tiden livsmedelsaffär. Så han såg mitt i natten att det var öppet och det tändes, oljelampan var tänd. Så han trodde det var Shiva. Så han kom, gick sakta in, för han är rädd om sitt liv. Han kan inte komma in och säga, salam alaikum, mitt i natten, det kanske Shiva. De dödade han. Så han gick sakta in, så han berättar, han sa, jag såg, han som skrev berättelsen, han sa, jag såg ägaren, gammal man, efter alla år som han har sparat, jag såg att han hade guld, många gulddinar, och han doppade dem i olja. Det här är en riktig berättelse. Han doppade dem i olja och säger, ja habibi, åh älskling, jag ska inte dö utan dig. Och varje gång han sväljer, sen han lägger den andra i olja för att det ska smälta, för att det ska gå ner sakta, och han doppar den. Så han sa, wallahi, han dog. Och när vi bärde honom så var hans, yani, hans kropp så tung. Och folk vet inte att det han har i magen, det är bara alla hans besparingar. Kolla hur människa, wal'iyadu billah, kan hamna så djupt in i snålhet. Det är därför Allah säger i Koranen, وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Den som segrar över sin snålhet, den som är en person som vinner över sin snålhet, Allah säger, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Dessa är de framgångsrika, subhanallah. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger, och som samlar pengar på hög och istället för att göra gott ägnar sig åt att räkna dem. Yani dag och natt som vi så. Sen säger Allah subhanahu wa ta'ala, يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. Han tror att dessa pengar som han samlar kommer få honom att leva i evighet. Wallahi bröder, dessa väsher från Allah, det är inte bara att vi ska lyssna på dem och vidare. Tänk på det. Dina pengar, de kanske lever längre än dig, men du kommer inte leva så länge. Sadaq, han har talat sanning. Han som sa, antingen du lämnar din förmögenhet eller förmögenheten lämnar dig. Dunya är så. Antingen du är rik, du har pengar, du har ekonomi, du har allting, men Allah vänder upp och ner på din situation, så du har ingenting helt plötsligt. Helt plötsligt du har ingenting. Någonting händer, du blir fattig. Eller så dina pengar är kvar, din rikedom är kvar, men helt plötsligt man hör att du har lämnat den här dunia. Helt plötsligt man hör att du har lämnat den här dunia. Och detta är wallahi al-azim sanningen. Det är därför han som är klok, det är han som gör Abu Dhar, som Abu Dhar. Ja Abu Dhar. Aina ja Abu, ja Abu Darda, inte Abu Dhar, Abu Darda. Ja Abu Darda, aina mata'ukum? Var är eran förmögenhet? Han sa, vi har ja Amir al-Mu'minin under Umars tid. Vi har ett annat hus där borta. Och varje gång vi får någonting här, vi skickar det till det andra huset. Han menar vad? Jannah. Vem kommer inte ihåg Abu Dahdah? Abu Dahdah radiyallahu anhu, det är en sahabi som hade en trädgård med 600 daddelträd. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, det kom till honom en liten pojke och en vuxen man. Pojken är föräldralös. Han säger till profeten, den här mannens gård, han har ett träd i den som tillhör mig. Mannen säger, ja Rasulallah, Allahs sändebud, det här trädet tillhör inte honom, den finns i min gräns. Den finns inne i min trädgårdsgräns, den tillhör mig. Och det var den enda trädet som den här föräldralösa har. Ja, den här föräldralösa, han har ingenting i dunia, pengarmässigt, förutom det här trädet som han tycker att han har ärvt den från sin föräldrar. Och han andra sahabin
det är inte att han är snål, men han tycker att det är hans hack. Yani, han kanske kan ge honom ett träd, men säg inte den är din. Så han säger till honom, nej, den finns i ramen i min trädgård. Så profeten sallallahu alaihi wasallam såg, gick och tittade efter platsen. Så profeten fann att mannen hade rätt. Den här mannen hade rätt. Men pojken började gråta. För han känner att han har förlorat allt. Nu har han ingenting. Pojken började gråta. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hans barmhärtighet kan inte leda honom till att döma fel. Så han istället tog en annan nivå av diskussionen. Han sa till den här sahabin, ge honom den. Den är din, ja. Men ge honom den. Och du får istället för den ett träd i Jannah. Ett träd i Jannah. Sahabin är människa. Han var jättearg. Hur kan ungen komma och klaga på mig hos profeten om någonting som tillhör mig? Han sa nej. Jag ger inte honom den. Ge honom den och du får ett träd i Jannah, profeten säger. Han säger nej. Jag ger inte honom den. Abu Dahdah radiallahu anhu, han hörde situationen. Han var där. Så han kom till honom. Han sa till honom, känner du igen min trädgård? Min trädgård? Han sa, och vem känner inte igen din trädgård, Abu Dahdah? Yani, vad vill du nu? Alla känner igen din trädgård. Ge mig det trädet. Ge mig bara det här trädet. Och du får hela min trädgård. Det här trädet mot hela min trädgård. Tänk er mina syskon. Ett träd, ett daddelträd mot en trädgård. Så han sa, ta den. Det är ingen khair i ett träd som jag har krigat hos profeten om den. Gå, ta den. Så Abu Dahdah kom till profeten och han sa, det här trädet är till den här yatim, ja Rasulullah. Jag har gett det till den föräldralösa. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sa, kam min irqin dahah li abid dahdah fil jannah. Hur många träd som i dahah på arabiska betyder när frukten faller så. Yani khalas, bästa form av träd. Vet när du tittar på en bild och du ser en fin träd och sen du ser frukten faller ner så, ner den går ner så. Profeten säger, hur många sådana träd är till Abu Dahdah fil jannah. Och han dog inte så långt efter, han dog i Uhud. Abu Dahdah var en av shuhada Uhud radiyallahu anhu arda. Men kolla, subhanallah, hur deras hjärta var. Hur deras hjärta radiyallahu anhum wa ardahum var. Så de tänkte inte på att pengarna ska ge dem ett evigt liv i dunya. Utan de använde sina pengar till ett evigt liv i akhira. Det är därför Sheikh ibn Uthaymin rahimahullah, rahmawasi'a, han säger, ditt liv är egentligen inte den tiden du spenderar i dunya. Ditt liv är det du lämnar efter dig i dunya. Ditt liv här i dunya, det var det du har skrivit för islam, som har levt efter dig kanske 1000 år, som Imam Nawawi, eller levt efter dig 150 år, 350 år. Yani, jag ger ett exempel. Han som har gjort Husn al-Muslim, han lever. Sheikh Sa'id al-Qahtani, han lever till idag. Folk träffar han till i Hajj. Han har gjort en liten bok där han inte gjorde något nytt. Det enda är han tog hadither som man säger på morgonen, hadither som man säger i afton, hadither som man säger när man äter, hadither när man dricker, när man så. Det är ingen, det är bara att han la upp dem på ett korrekt sätt. Och sen den är så liten bok i dagens läge. Det finns inga muslim nästan som inte vet vad är Husn al-Muslim. Hur mycket ajr är det sen han lever nu och boken har spritrat sig runt i världen. Vad säger ni efter hans död också, inshallah, när den här boken lever år efter år, 100 år efter 100 år, inshallah, och han får ajr för det här. Det är därför du som muslim, ditt riktiga liv är inte bara vad du spenderar, äter, dricker, gifter dig, död, kalas. Nej!
Ditt riktiga liv, vad du lämnar efter dig av sadaqa jariya i islam. Och det första är dina barn. Det första närmast dig, dina barn. De måste vara sadaqa jariya för dig. De måste vara en sadaqa som kontinuerligt fortsätter. Sen om Allah ger dig kunskap, du lämnar efter dig böcker, du lämnar efter dig någonting. Allah ger dig stark engelsk språk. Som bröderna som går på universitet. Jag tar en bok som är redan på engelska. Och försök att göra den på svenska, islamsk. Ingen har sagt att det går från arabiska. Men från engelska till svenska. Det kan du göra kanske. Ta något jätteenkelt. Vardagliga saker för en muslim. En viktiga saker för nya muslimer. Hur man utför wudu och salat. Ta något sånt och gör det. Och kom och fråga imamen. Kom och fråga folk. Har jag gjort rätt? Är det så? Du kan göra det här. Hur mycket finns det inte på nätet idag? Alla folk lägger in tumma ord på Facebook och Twitter och sånt. Och sen tusentals personer går in och läser vad han har skrivit. Diskussioner. La tughni wa la tusmin min ju' som man säger på arabiska. Diskussioner som verkligen gör en mätt eller gör en fet. På nätet, massor med rabbelsnack mellan bröder och så. Vad hade det varit om du hela tiden gör något nytt? Kolla bror sms Bilal. Mashallah. Den här brodern sms Bilal. Han hittade en idé som spred sig i hela Sverige. Mashallah, tabarakallah. Vilken idé? Jag skickar sms till muslimer. En hadith. السلام عليكم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته لله ورسوله فهجرته لله ورسوله هم بريا سملا برودس برودس موبيل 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 تسليت ني ما شاء الله هنا تيسن طالس نمر هن هاين داتا سم خيكايت حديثر أوتوماتس هم بريتا فما يخل سو ما شاء الله في ميكي أجر فودن هم بشونن ميكي أجر إدي سفوت يوب ني من دي إهمة Det är hans ambition som alla bröder och alla systrar kan göra någonting. Så du ska veta min bror och min syster, ditt liv är inte vad du lever i dunja, utan som sheikhen sa, det är det som du lever efter din död med dina handlingar. Allah säger Kalla la yunbadanna fil hutamah. Kalla, det är ett ord på arabiska, vissa ulama säger ta'ni haqqan kalla, sannoliken som broden sa här i vers nummer 3 förhoppning att hans rikedom ska ge honom evigt liv, sen sa han nej, han mister sig, han kommer att kastas i humaza. Han använder här ordet nej, och det är också rätt av honom. För att det betyder sannoliken, och det kan betyda också att denna personen som tror att hans förmögenhet kommer ge honom ett evigt liv eller att han samlar på sig kommer gynna honom. Nej, i en del av tafsir. Nej, han mister sig, han kommer att kastas i humaza. Vad är humaza? Humaza är en av Jahannams namn. Inte humaza, hutama. Astaghfirullah. Hutama. Kalla la yunbadanna fil hutama. Inte fil humaza. Fil hutama. Vad är hutama? Hutama är en av Jahannams namn som är ism fi'l. Ett namn av handlingen i Jahannam. Hutama kommer ifrån tahtim. Det vet när det tar sönder någonting. Det bryter sönder någonting. Vi säger hattamtu. Yani på arabiska man säger hattam. Yani en person han tar en yxa och han slår på väggen. Pum! Den går sönder en bit. Så man säger hattam al-ha'id. Han har slått sönder väggen. Så Jahannams namn är hutama. Varför? Den äter personen, bryter samman honom. Wal-iyadu billah. الله سير قرآنا وما أدراك ما الحطمة فش نمر فم وفاكا لو تدي فشتو فض حطمة بتيدر يعني ده هر حطمة
Vad är det som kan låta dig förstå vad det är? Allah säger Narullahil muqadah. Allahs eld. Allahs eld subhanahu wa ta'ala, som är brinnande, som är glödande. Brodern säger det är Guds eld, som det är Guds eld. Han bara stannar där. Narullah al muqadah. Muqadah betyder mushta'ila. Den är glödande, den är brinnande. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger en hadith. Den har blivit 1000 år. Den har yani blivit 1000 år. Het. Tills den blev vit. Sen 1000 år. Het. Tills den blev röd. Sen 1000 år. Het. Tills den blev svart. Så Jahannam är kolsvart. Har ni sett eld som på grund av att den är så varm, den är svart, kolsvart? Inshallah, ni ska inte se. Och den dagen vi ska se den, må Allah göra att vi är skydd ifrån den. Det här dunjas eld, profeten säger, narukum hadhi juz'un min tis'un wa sittuna juz'an min an-nar. Det här elden som finns i dunja, den här elden som ni ser, yani vulkaner och eld och a'udhu billah, vilken värme. Det här elden som ni ser i dunja, det är en av 69 delar av Jahannams eld. En del av 69. Ja, akhi, det räcker för oss att du ska veta att Allah säger narun wa quduha an-nas wal hijara. Har du någonsin sett en eld som det som får den att gå igång, de stenar och människor? Yani, har du sett eld som stenarna är dess glöd? Ni för tiden, det som är, som orsakar glöd eller det som brinner, det är vissa ämnen. Vissa ämnen, vissa material är materialet accepterar att brinna. Men det finns material som inte brinner. Nu för tiden, det finns mattor som inte brinner. Det finns väggar som inte brinner. Det finns ämnen, material som inte brinner. Men Jahannam, allt brinner i den, till och med den själv brinner med den själv. Profeten sallallahu alaihi wasallam återberättar i hadith, Jahannam klagade till Allah och den sa: "O Allah, jag äter mig själv. Jag äter mig själv. A'udhu billah." Tänk er subhanallah. Och folk syndar och syndar och syndar och syndar. Jag äter mig själv. Jahannam, denna elden, denna nar, den är så ond att den äter sig själv. Allah säger Narullahil muqadah. Narullah, Allahs nar. Varför ulama säger, varför Allah tog den till sig? Den är eld, den äter, den bryter samman, den brinner, den skadar, den dödar. Den dödar inte, men den skadar. Och den dödar inte på grund av att den inte kan döda, på grund av en del av dess azab, att du ska inte dö, att du ska vara kvar så här. Varför Allah tar den till sig? Vet ni varför? För att ulama säger Allah tog den till sig för att den som den äter, den som den bryter samman, den brinner, det är adl, inte orättvist. Här i dunja, det spelar ingen roll om du är sheikh al-islam. Du kan vara den starkaste troendena bland oss alla. Om de tar eld och brinner dig med den, du brinner. För att denna eld som finns i dunja, den brinner vem som helst, förutom några som Allah har skyddat, som Ibrahim a.s. Men om du hämtar nu eld i masjid, brinner den inte i masjid? Den brinner ner masjid. En människa som är rättfärdig, den brinner ner honom. Ett barn, den äter upp honom. Men Jahannam, med dess glöd,
med dess ondska, med dess värme, den är rättvis för att Allah har gjort den rättvis. Så den äter inte de troende. Den äter inte de troende, därför Allah tog den till sig. Och säger Narullah. För att Allah är adl. Allah är rättvis. Och Jahannam kommer inte äta förutom den som den förtjänar att bli uppäten i den. Därför Allah tog den till sig. Han säger Narullah. Narullah. Systrar som pratar. Vi sitter och pratar om elden. Och systrar pratar. Wallahi, jag vet inte. Vad ska vi prata om för att de ska bli tysta? Om inte elden, som sahaba radiyallahu anhum, när de brukar höra om den, de brukar springa från profeten bort tills de är i kanten av masjid. Om man inte känner rädsla när man hör om elden, detta är bevis på att vi har sjuka hjärtor. Om man inte känner rädsla ifrån Allahs eld, ifrån Allahs vrede, wallahi, gör dua till Allah, för det betyder att våran hjärta, den är inte riktigt frisk. Imam Hassan al-Basri, han säger, försök finna ditt hjärta vid tre platser. Vid tre platser. Indama jalisa dhikr. När du åkallar Allah. Och عند قراءة القرآن. Och när du läser Koran. Som det finns den versen som vi läser nu. Det är Koran. Mina systrar. Det är Koran det här. Och في الخلوات. Och när du är ensam. Och när du är ensam. Tre platser. När du åkallar Allah. Och när du läser Koran. Och när du är ensam. Helt ensam. Var är ditt hjärta? Om inte du fruktar Allah i dessa platser, Imam Hassan al-Basri säger, be Allah då om ett hjärta, för du har inte ett hjärta. Be Allah om ett hjärta, för att du har inte en. Om du inte fruktar Allah när du hör Allahs verser, speciellt sådana verser, jag vet inte vad som ska väcka oss. Må Allah ge oss, inshallah, rena hjärtor. Narullah al-muqada allati tattali'u 'ala al-af'ida innaha 'alayhim mu'sadah fi 'amadin mumaddadah. Allah säger, det är Guds eld som ska blåsa upp och tränga in i syndernas hjärtan och sluta sig omkring dem i ändlösa koloner av eld. Allah säger narullah al-muqada allati tattali'u 'ala al-af'ida. En av eldens egenskaper, må Allah skydda oss ifrån den, att när den äter de syndarna och icke-troendena, så den går in även i människans inre, så att den når ditt hjärta. Har du sett en eld? Även idag. I dagens eld. Om vi skulle ta nu en köttbit. Om vi skulle ta en köttbit. Och höja upp värmen allra högst. Och sen lägga den här köttbiten direkt på värmen. Vad händer? Utanpå den brinner. Men om vi öppnar den, det är fortfarande ofärdigt, eller hur? Det är därför när vi grillar, vad är det vi gör? Vi använder lite låg värme och vi håller på länge för att det ska bli inåt i också. Allahs eld är värre än så. När de, wal'iyadu billah, när personen läggs i den, den värmen är så hård, så stark att den direkt går in i honom också. Värmen är så stark hos Allah subhanahu wa ta'alas eld att direkt han brinns utanför och till och med elden når direkt hans inälvor och hans hjärta. Yani i dagens läge, om du tar en köttbit och gör samma sak i vanlig eld, tänd hur mycket du vill. Det ligger snabbt. Vad händer? Elden kommer att äta upp ytan
Men inåt i, det kommer vara vad? Ofärdigt. Den är inte stark den här. Men Allahs eld, Allah säger allati tattali'u 'ala al-af'ida. Denna eld som når in i till ditt hjärta. Tattali'u 'ala al-af'ida. Den når hjärtat, a'udhu billah. Tänk dig en person som hamnar i en plats där en eld som är svart, kolsvart, äter upp honom och går in i honom. In, mögel, allting. Och efter allt detta dör han. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen. وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت دادن الله سير دادن للكفار تدوم سمحنا إلدن دادن كما تلدوم from varje håll from värmen från lukten i jahannam från att deras hjärta äts upp av elden från allt det här från varje håll kommer döden egentligen de kapabel. Varje sån skada är kapabel att ta koll på honom, på människan. Allah säger وَمَا هُوَ بِمَيِّتْ. Det är därför Allah säger وَلَوْ تَرَا إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدْ. Allah säger ja Muhammad, وَلَوْ تَرَا يَا رَسُولَ اللَّهِ عَلَيْهِ سَلَامُ. Om de skulle se då de står vid elden. Nej, خلاص, det är hakikan nu. I dunya, nej, vad är du? Artist. Vad är du? Jag tror bara på, jag vet inte vad. I dunya så. I dunya, ja, jag tror inte på Gud och sånt här. Okej? Okay. När du ska stå där, du ska veta. Ska du dö eller inte? Du kommer att dö. Wallahi, du ska dö om du är Bill Gates, du ska dö. Om du är världens rikaste man, du ska dö. Och då kommer du veta när du står hos Allah subhanahu wa ta'ala om det som vi säger är sannoliken eller inte. Allah subhanahu wa ta'ala säger innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Yani elden inte bara att det straff, inte bara att den når hjärtat, inte bara att den är brytande till deras kroppar. Mer än så, innaha alayhim mu'sada. På arabiska, mu'sad, yani mughlaq. Mughlaq, stängd. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allt det här straff, och det stängs på dem också. Det återberättas i hadithen. Varje kafir, varje en som förnekar Allah. Vi muslimer, vi lurar inte folk. Vi säger inte till dem, God love you, God love you, och sen de dör, och sen man säger, he went to heaven. Nej, vi säger sanningen, för att det är så. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Den som vill bli muslim, följer Allahs väg, här i vägen. Den som vägrar, följ din väg. Men vi säger till dig sanningen, vi tvingar inte dig. Den som dör som kafir och inte kommer in i Allah subhanahu wa ta'alas religion som har varit Moses väg, Jesus väg, Abrahams väg, Noaks väg, Idris väg, Jakobs väg, Daniels väg, Muhammad sallallahu alaihi wasallams väg. Den som inte följer den här vägen och dör med otro, som profeten sallallahu alaihi wasallam säger, en del av straffen, det är att personen läggs i kistor av eld och sen det stängs på honom och sen kastas denna kistan in i elden och sen stängs jahannam på honom så det är mörkt över mörkelser eld över eld över eld och personen är där. Allah subhanahu wa ta'ala säger innaha alayhim mu'sada, det är stängt på dem, det är stängt på dem. Allah säger i Koranen كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها كلما أرادوا أن يخرجوا منها in deal of straffen at Allah subhanahu wa ta'ala när distinct
han ger dem utrymme. Så de går upp, de går upp, de går upp, de går upp, de går upp. Nästan till väggarna, till att de ska ut. Sen de slängs ner igen och så hela tiden. Och detta för att azab ska bli hårdare och hårdare och hårdare och hårdare. Kom ihåg det här varje gång du syndar. Om du klarar av det, gör vad du vill. Men kom ihåg det här. Varje gång du syndar. Varje gång du går över vägen. Varje gång du passerar där du ska stanna. Kom ihåg det. Kan jag ta det steget och komma tillbaka eller kommer Allah ta mitt liv där? Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger muqsada, stängt. Allah säger fi amadin mumaddada. Det är stängt och en del av det som stänger det är amad. Det är rör, vissa ulama säger av eld eller av något annat som stänger jahannam. Detta är, wal'iyadhu billah, en bild av jahannam. Mina syskon, islam, vi bygger på två olika saker för att rädda oss ifrån Allahs vrede. Al-khawfu wal-raja, rädsla och hopp. Lev i dunya rädd från Allah. Och när du är vid din död, var mer hoppfull om Allah, som ulama säger. Här i dunya, det kommer världens snyggaste tjej till en bror. Han ska vara världens fegaste, töntigaste, allt som de kallar det i skolan du kan vara. Men gör inte haram. Det kommer en bror eller en kille eller en populär eller vad som helst, en syster. Hon ska vara världens tråkigaste, mest instängd, mest så. I alla fall gör inte haram. Var rädd. Här i dunia var rädd. Var rädd från jahannam. An-nar. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, han gick upp en gång i minbar, som det återberättas av sahaba. De sa, wallahi, vi hörde honom ifrån våran marknad då han gick upp i minbar och han började säga Anzartukumun nar. Jag varnar er för elden. Sahaba så vi hörde honom ifrån marknaden. När han pratade så hans ådror gick upp som om han varnar för en militär som håller på att invadera oss. Naam. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han som Allah har förlåtit honom för allt och han är syndfri, en gång efter salah han sprang upp och började gå nästan över sidan av sahaba. Och han är den som alltid lugn, han är den som alltid yani mycket försiktig med sahaba, men han gick nästan mellan dem så ända inte hans hus. Sahaba så, vad är det som hände, ja Rasulallah? Han bara, jag kom ihåg att jag hade några av sadakas pengar hemma inne hos mig. Några sadaka pengar finns hemma hos mig och de har inte delats än. De har inte delats ut än. Så han gjorde så snabbt så för att dela ut dem. Befria sig så snabbt det går. Inte som i dagens läge. Sluta röka. Inshallah. Sluta röka. Inshallah. Ta på dig hijab. Inshallah. Ta på dig bra kläder. Inshallah. Ya akhi, ittaqullah. Ya Abu Muad, ittaqillah. Ya ikhwani, ittaqullah. Vi måste frukta Allah. Om profeten sallallahu alaihi wa sallam var så rädd från Allah, nahnu ahaqqu bihadha. Det är mer rätt för oss att vi ska frukta Allah subhanahu wa ta'ala. Om profeten sallallahu alaihi wa sallam var så försiktig alaihi sallallahu alaihi wa sallam. Så må Allah subhanahu wa ta'ala ge er janna och paradiset och skydda er från haram. Om det är något rätt som jag har sagt, det är från Koran och Sunna.
Om det är något som är fel, det är enbart från mig och från Shaitan. Och Allah och profeten är rent för dig från det. Och jag går tillbaka från alla fel som jag gör. Jazakum Allah khair. Subhanak Allahum bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Om någon har någon fråga så tar vi upp det inshallah. Må Allah ge er paradiset, mina syskon. Och jag ska bara säga innan vi avslutar den här kameran, jag ska säga en sak. Om man vill öka sin iman, och det är någonting som jag själv är mycket dålig på, jag dua till mig. Om man vill öka sin iman, qiyam al-layl, nattbön är denna maträtten som är för själen. Så som på dagen du äter frukost, sen du blir hungrig vid efter du äter middag, sen du blir hungrig, du äter kvällsmat, och på det sättet du får din kropp att hela tiden vara igång, din själ, din iman, för att den ska vara på topp, nattbön. Vad är det du gör i nattbön? Salah, Koran, dhikr, ibada, sujud, inkisar, du går ner för Allah. Nattbön, du gör i den en kombination av saker som gör dig stark hos Allah. Bästa tiden, bror Izzat, om man tänker efter, om du tänker från Isha, som är klockan vad nu? 16:17. Isha är 17 och någonting, eller hur? Och Maghrib, just det, Maghrib är 17 och någonting. Fajr är klockan? 6:30, va? Något sånt. Om du delar ni dessa från den till den, hur många timmar är det? 12 timmar? Ja, så ungefär en tredjedelen, det är att du delar dessa 12 timmar på tre sista delen av dem. Yani, vi ser klockan 4, klockan ungefär de tiden, det är bästa tiden för Qiyam al-Layl. Men, som Sheikh ibn Usaymin säger, alla klarar inte av kanske gå upp i timmar, men klarar inte vi alla 10 minuter? 10 minuter. De vaknar en halvtimme innan fajr. De gör wadu, de ber 2 rak'ah, en witr. Som Sheikh Abu Ishaq säger, börja med det. Håll dig så 6 månader. Tills det blir en rutin. De behöver inte klockan. När du har gjort så, öka 2 till en witr. Håll dig så 3-4 månader. Och sen fortsätter du så, tills du lyckas en dag med det som är 11 raka. Men i alla fall, nattbön, bröder. Och vi har största chans nu, subhanallah. Så som vi klagar när Ramadan kommer i sommar. Det är långa fasta dagar. Nu du har långa nätter. Du kan be, efter Isha, du kan be 2 raka. Det behöver inte vara natten. Efter Isha. Du har, mashallah, från och med klockan 18 tills klockan 6-7 på morgonen. Kan du inte be 2 raka? Det kan alla vi, inshallah.